hoppar och Charizard. Han är så jävla. Men ja. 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 Det är bara för 10 bollar. Känns som man Simon här och hej Olle. Hej. Välkomna till en liten Super Smash Bros kanel utmaning. Så vi har kanel här och vi hade tänkt att spela Smash Bros här, och det här är ett spel. Jag och Olle kommer bara spela mot varandra, och den som förlorar ska helt enkelt ta en sked med kanel. En ganska liten sked, bara för att vi ska köra flera games så att man dör inte efter första. Men kanel är riktigt stark. För er som inte har sett det så finns det Cinnamon Challenges, och de blir rätt äckliga. Så både jag och Volle har varsin cam på oss här. Och så har vi även en kamera som filmar hela grejen. Just nu så är inte mitt setup här i källaren klart, som ni ser. Det är jädrigt temporärt, men i framtiden så kommer vi ha en projektor och grejer här, så då kommer det bli bra. Men jag tycker vi kör igång med Smash helt enkelt. Så ja, och så Smash. Så vi kommer att klippa lite också. Vi kommer inte ha hela game eller hela videon i ett, utan vi kommer att klippa när det blir tråkigt. Så vem ska jag börja vara? Är jag P2? Vi får nu byta. Va? Vart jag player one? Ja, det var konstigt. Vi tar P1. Jag vill vara, oj, vänta, jag vill vara Mario. Det går back. Ska jag gå back? Ja. Okej. Jag kör Pikachu. Ingen aning om Pikachu är bra. Vi kör vi, ja. Kör vi random one? Kör random, det är bäst så. Vi körde lite innan för att testa det här, för jag hade aldrig kört Smash Bros innan. Volle, hade du kört? Nej, Volle hade inte heller kört. Så vi testar vad det här för bana. Någon Wii Fit bana. Ja, okej. Okay. Så jag är Pikachu då, och man hoppar så, och så attackerar man här. Så antingen så kan man döda motståndaren genom att slå ut dem mot banan, vilket inte verkar gå på den här banan. Eller så kan du döda dem genom att helt enkelt skada dem. Så nu ser ni livet där nere, och jag är riktigt skadad. Och man spammar knappar något fruktansvärt här. Den här banan var jättegis. Jävlar, vad nu? Jag vet inte. Varför går det Wii Fit-grejer? Kolla i bakgrunden. Va? Vad är det som händer? Alltså, Pikachu var jättesvår. Vad händer nu? Du är inte ens Mario. Jo. Du är ju Luigi. Nej. Eller nej, det är Mario. Det ser ut som Luigi. Och vart är mina fireballs? Mina fireballs är OP. Så det kommer drops ibland också. Drops? Ja, de är... Ja. Det finns någon som resetar livet, tror jag. Som sagt, vi är riktiga noobs på det här, så döm oss inte i kommentarerna. What? Vad var det? Alltså, va? Okej, vi kör. Kanel. En sked. Ja. Så man får inte heller dricka mellan heller, utan det ska bli liksom riktigt starkt. Så det här är en sked. Alltså, vad hände där? Jag fattar inte. Men det här är en sked. Vi kör. Är det game 2 eller? Fy fan. Det var äckligt. Det bränns. Jo, det bränns lite. Ja, det här kommer ibland. Jävla foe. Vi skippar den. För det, då kör man typ mot Wii, och det är inte så kul att se på. Så vi ses när det är klart. Okej, vi är tillbaka. Så vi ska se här om jag kan ta byta till någon annan gubbe. För Pikachu var ingen hit. Det var någon jag körde innan. Var det Charizard som var rätt bra. Ska vi köra med att man inte får köra med samma gubbe om man vinner typ? Ja, man måste byta gubbe varje gång. För att så det inte blir så här, man får värsta OP-gubbarna. Eller? Ja, vi kör. Jag vill ha, vad heter han där? Jag kör en glittriga Charizard. Ja, jag vet inte vem det här är. Random igen. Ta random, ja. Vi kör alltid random. Oj, för det, vad är det här? Det, Sky? Oj då. Skyloft. Oops, det lät farligt. För då kan man bara slå ner varandra från mappen. Oj. Så kom ihåg att gilla videon om ni visste mer sånt. Varför står Charizard helt ask? Det var jag förresten. Hoppa då Charizard. Han är så... Åh jävlar. Nej. Ja. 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 Det är bara att äta kanel, Volle. Så, visa kameran. Oj. Åh, tjena.
Ser man i min kamera? Ja, man ser. Så. Nice. Var det gott? Nu kör vi nästa. Åh, jag var inte vis. Kolla tänderna. Jävla foe igen. Alltså, vi borde nästan bita den så det inte kommer. Men vi kör skippa nu med. Så be right back. Våla älskar kanel. Så, nu kör vi nya gubbar här då. Ja, vi, jag ska, alltså, jag älskar Charizard, men jag redan kört honom så jag får inte köra han igen. Mm. Så man får aldrig någonsin köra samma gubbar då? Nej. Okej. Okay. Så det blir lite rotation där. Ja, alltså Uglypuff ändå. Uglypuff, Jigglypuff. Han är ändå helt okej. Okay. Han, det är en hon. Är det en hon? Ja, ta den. Okej, okay. Men Greninja. Jaha. Vi kör. Okej. Okay. Hoppas inte det är någon skybana. Oh nej, shit. Nej. Lava. Nej. Så kom ihåg att vill ni se mer sånt här så gilla videon så blir det awesome. Jag vet inte om jag sa det men gör det. Oh! Nej. Yes! Alltså hur? Det är bara kör på. Ja, fy. Så lyckades jag med det där. Du är verkligen hemska på det här spelet. Jag bara, jag trodde att man kunde gå högre. Jag kollade inte så noga. Vad är det där för liv? Det här. Nej, du gjorde mer på mig. Nej, det här är mycket. Ja, det är bara att köra. Och kör. Du skulle ha tagit en riktig matsked. Nej. Åh, det är tårt. Det är tårt som fasen. Åh, herregud. Åh, vi ses när vi kör nästa game. Okej. Okay. Kör vi, alltså. Jag känner inte till så jättemånga av dessa nej, gubbarna. Nej, inte jag heller. Hur uttalar man det här? Ikea. Ikea. Vi kör icke. Åh, shit, man kan ju byta färg. Det har inte jag märkt. Jaha, vi kör. Det var cool. Så. Nu kör vi då. Let's go. Random. Ja. Oh nej, Final Destination. Vad är det här? Ser ut som en lavabana. Okej. Okay. Jävlar vad du, din champ kan göra något skit. Oh, det var nära. Oh! Jävla risken. Jävlar vad du... Vad gör du? Vad gjorde du? Jävlar vad du slår mig alltså. Jag ska få ner dig. Uff! Den där är risky alltså. En vacker dag så kommer du hamna utanför. Alltså jag kan inte ens kontrollera den här gubben. Nej! Åh! Nej! Varför ställer han sig ner? Oh nej. Jag är låg. Jag är låg. Alltså. Va? Vad händer? Jag vet inte. Åh jävlar. Kom igen, yes! Alltså jag är en riktig kanelätare idag. När jag satt upp kamerorna och datorerna och allt här för att filma så hann han träna en massa så det är därför han fuskar nu. Fuskar. Han fuskar lite. Nej men den här gubben var faktiskt bra. Ja den var riktigt OP, det bara hoppade. Nej men är det där för lite? Okej, okej, jag tar med. Oj, nu spiller vi här. Nej fy fan. Så där blir det bra. Okej, nu kör vi. Kanel är verkligen god idag. Jag har läst att det är farligt med för mycket kanel. Åh. Oh. Åh. Oh. Fy fan. Åh. Oh.
Åh fy fasen. Bolle, du ska äta mer kanel än mig. Vi måste köra vidare för jag måste vinna. För att Wolle har liksom vunnit, hur många, du har vunnit en va? Och du har vunnit tre. Vad är det som händer? Det är du som har pausat tror jag. Nej, det är jag. Men jag måste... Vad händer? Denna gången måste jag ta någon som är riktigt OP. Alltså vilken kan vi ta? Ness. Är Sonic bra? Wii Fit Trainer. Ja, det låter bra. Jag tar Wii Fit Trainer. Åh, herregud. Random band. Ja, åh jävlar. Nu går det undan där, ja. Castle Siege. Oj, oj, oj. Det låter som någonting för Wii Fit. Alltså, vad fasen. Jävla tornado. Du, jag har tränat yoga i flera år. Du ska bara passa dig. Du, lägg ner. Kom igen nu. Magiska tjej. Men fanns en dia? Jag gör det en jävla nederportal. Alltså jag blir yr. Och vad var i denna? Nej. Ja. Fuck. Nej. Kanel åt Wolle. Kanel åt Wolle. Varsågod. Du ska få mycket nu. Nej. Du tycker att det här är gott. Så. Alltså. Det här var ju. Fy fan. Vi får nog städa här sen alltså. Nej men. Kolla byxor. Nej men vi fy fan. Ja, kör nu. Alltså fasen. Ja. Är det gott eller? Ja, det är okej. Nice. Kör, vi kör ett sista nu. Mm. Blir det lika eller vinner Wolle? Det är frågan. Det står 3-2, tror jag. Alltså fy vad det smakar kanel. Det är helt sjukt. Är Bowser bra? Han ser väldigt spikig och bra ut. Alltså hans rygg. Vi kör. Kör. Nej, jag kör så ja. Okej, sist men inte min sista nu då. Hoppas vi får en bana som... Uff. Vad är det här för läskig bana? Den ser jädrigt läskig ut. Bowser brinner liksom. Okej, Bowser versus Sonic. Nu kör vi här. Vad gör du? Jag vet inte vad som händer. Han är så himla stor Bowser. Du är din lilla boll. Jag bara hoppar. Dödar dig själv. Nej. Okej. Alltså vi är riktigt dåliga. Snälla hata inte på oss i kommentarerna. Det är första gången vi kör det här så... Ja, kör. Mm, smärrigt. Nice. Okej, men jag tror att det var allting för den här challenge-videon. Det var faktiskt grymt kul att köra lite Wii. Jag har fått mycket förfrågningar om att köra Wii på kanalen. Så här har ni, det är faktiskt Wii. Det är riktigt nice. Vi har sådana här kontroller så vi slipper stå och hoppa. Eller det gör man inte ens på Smash Bros ändå va? Nej, utan man styr bara med en vanlig kontroll. I alla fall... tack för att ni tittade på den här videon. Vill ni se mer Wii och mer challenges så kom ihåg att gilla videon. Och det här var sista videon med Wolle IRL på ett tag i alla fall. För det börjar skola och sånt nu och sen... men han kommer självklart vara med liksom med hans röst. Men ja, det har varit kul att ha Wolle här. Tack så mycket, tack så mycket. Så ja, gilla videon och kommentera jättegärna för jag kommer läsa alla kommentarer. Det är gott. Vad kan ni hjälpa? I alla fall, ha det bra och hej då!